hans affär är upphov till att allt så dystert är. En dag framför hans fönster dröjde jag och plötsligt sa goddag. Det var en glad ung man med solvargsgrin som bar med följa med som smakråd in. Han sökte något att sin fest med ge och var så snällt att jag gick med. När det är sol och vår och man är 19 år är det så lite man förstår. Och alla flickor små bör låsa sinnet då när vintern går mot sol och vår. Som ett bevis på tacksamheten hans ville han bjuda mig på lunch någonstans. Det var ju vårens första solskensdag och jag var dum nog, svara jag. Han konverserade med elegans och bjöd det bästa som på stället fanns. Men sen han gått att ringa till en vän så var man all